Martin Gudmundsson i Gränbyhallens katakomber efter Almtunas träning dagen efter förlusten mot Modo. Ja Martin, nu har du varit med här 3 matcher på bänken. Varför har ni bara fått med er 3 poäng? 3 poäng, 4 poäng har vi fått med oss. Ja, ursäkta, en seger skulle det vara. Ja, 4 precis. Poäng, exakt, ja. Stämmer. Nej, men känslan är väl ändå mot Timrå där att vi fick en ny start efter det som hände med Niklas där. Och ja, man brukar ju kanske få bra effekt liksom direkt från starten när det händer saker i gruppen då. Samtidigt så tycker jag att vi har spelat bra majoriteten av minuterna i de här 3 matcherna. Både mot Timrå som vi vann, Västervik borta. Behöver vi lära oss kanske att stänga sista 10 minuterna på ett lite bättre sätt bara. Så vi inte föder dem med massa puckar och vi föder dem med energi utan städa av det på ett bättre sätt. Men där får vi ändå med oss en pinne och har ändå liksom, vi gör bra saker i den matchen. Uppe i Modo igår så får vi en liten, vi startar första perioden relativt bra ändå, 7-8 minuterna. Sen får de 1-0 i powerplay där. Vi kanske måste ha en liten bättre bedömning med puck innan vi får powerplay emot oss då. Vi blir lite stressade andra där vi nästan börjar jaga saker och ting istället för att vänta in och liksom få saker och ting till oss då. Men kommer upp i sista perioden där vi spelar jävligt desperat och liksom verkligen går för det. Så när kan vi plocka med oss någon pinne eller få det till förlängning i alla fall då. Men sen, ja, det blir ju en tokig situation med Albin där och när domaren plockar en femma så orkar vi inte riktigt studsa tillbaks då. Så att, jag tycker ändå liksom att arbetsinsatsen finns där från samtliga spelare. Vi jobbar hårt. Vi kommer inte få någonting gratis framöver heller, utan det handlar om att komma hit och spela för det som står på bröstet och liksom spela för klubben fullt ut och arbeta jävligt hårt i varje match, så kommer det studsa med oss så småningom. Sen om det är nästa match eller om det är nästa match ändå, det får vi lite se. Men huvudsaken är vi ser att arbetet finns där och att viljan är god att göra rätt för sig ute på banan. Det tycker vi är superviktigt just i det här läget som vi är nu då. Ja, då tackar vi Martin för kommentarerna om gårdagens match och de 3 matcherna som han har varit med. Tack.